Hejsan, jag heter Vilna. Välkommen till en ny video. Jag och Alice ska göra en video en gång. Och det kan kanske komma bli jätteroligt. Men vi får se vad som händer. Vilna är väldigt sprallig av sig. Man får energi av henne. Det skulle jag säga. Man såg sig själv igen, tror jag. Att man kunde ha matchande kläder och ja, sjunga tillsammans. Första gången jag märkte någonting, då var det nog mer att hon började sluddra när hon pratade. Hon vinglade, liksom kunde inte riktigt titta på en. Det var så svårt att få ordentlig kontakt med henne. Så att vi åkte upp till akuten. Så fick vi akutröntgen. På den såg man väl att det fanns en liten suddig del i bakre delen av hjärnan, i hjärnstammen. Så kommer in 4 läkare in på rummet med varsin stol. Då satte de sig ner och berättade liksom att Minna har en hjärntumör. Och vi kommer skicka er vidare direkt till Uppsala. Den typen av hjärntumör som Minna har drabbats av, Pons gliom, är en cancer som inga barn överlever idag. Familjen hade besökt vården i slutet av februari i år och redan den 4 mars ville läkarna avsluta all behandling. Jag bröt ju bara ihop när man verkligen fick höra att vi kan inte göra någonting mer. Proffsigt, vad är det? Minnas föräldrar ville ge Minna många fina minnen och bland annat så fick Minna uppleva sin dröm genom att besöka djuren på Kolmården. Kan vi köpa en ballong? Vad vill du ha för ballong? Tiger. En tiger? Okej. Okay. Får vi leta efter en tiger? Hon har skrikit och gråtit och kräkts och haft så jäkla ont. Och vi har inte kunnat gjort någonting. Vi har kunnat försöka ge henne så mycket smärtstillande som möjligt. Det bara gör ont i hela kroppen när hon har ont och när hon kämpar. Och man är så jävla stolt över vad hon klarar av och vad hon gör. Och ett fyrfaldigt lever för Minna som fyller 7 år. Hon lever, hipp hipp, hurra, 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 hurra! Det finns så mycket kvar av henne som vi aldrig kommer få se. Och det vet vi. Det är bara man hoppas liksom på några dagar till eller några veckor till. Eller ja, det var 4 månader sedan vi strålade, så om så många månader så är det möjligt att stråla igen. Klarar vi oss liksom över gränsen så att det är värt. Men Minna klarade inte 4 månader till. Hon lämnade sin mamma, pappa, sina bröder och en massa släktingar den 12 augusti i år med en gränslös stor sorg och saknad. Den dagen då satt jag och sjöng för henne inne på rummet och satt och höll i hennes hand. Det som kändes läskigast där och då, det var ju liksom att det här blir liksom sista gången man får se henne. Nästa gång blir liksom på begravningen och då kommer hon ligga i en kista. Så det är... ja. Man är ändå ganska tacksam att vi har fått vara med henne och att vi har fått lära oss så mycket av henne. Och att det är så mycket vi tar med oss av henne.